Kommer fram och käka kakor. Om du vill vi ha. Vill du ha det bruna eller vill du ha det vita? Kom bara till något centrum. Du får ett underpris. Okej, Sartan, inte Sartan, Sartan Aktis. Okej, lyssna ej bror, vill du ta över live eller? Jalla mina fucking bröder, ja. Bra jobbat idag. Tack för sen mina bröder. Kaos, kaos. Jag är kvar bror. Okej, grabbar. Som vi gör. Ska man lämna live eller ska man vara kvar? Ska man lämna eller ska man vara kvar? Okej. Grabbar, vad sa ena lampan till den andra? Let's get lit. Va? Let's get lit. Var det en bra skämt? Var det torrt eller bra? du är äcklig, kuz. Ljuger du för mig, kuz? Vad säger man? Ey, kuz, visa dig, kuz. De släckte lampan, bror, i bilen. Jag är live, jag är här. Jag ser dig, bror. Jag är med dig. Ey, ett kuz. Vad sa ena lampan till den andra? Tänd mig. Nej, inte tänd mig, bro. Let's get lit. Let's get lit. Jag ska knälla. Ah, bo, valla.